Ja, de är båda Sveriges absolut främsta brottare genom tiderna med OS, VM och EM-medaljer på meritlistan. Och de har rankats som bäst i världen. Men det har varit tuffa matcher utanför mattan också. Och spelmissbruk, det är det som de har haft som en hemlighet. Deras pappa som spelmissbrukade, men de berättade inte sin mörka hemlighet för någon. Utom nu så finns det en bok som ligger här. Martin och Jimmy har skrivit den här. Välkomna hit. Tackar. Och det här är ju intressant att ni har hållit den här hemligheten för att skydda pappa, förstår jag. Ja, bland och annat. Och er själva. Ja, oss själva. Vi höll den här historien hemliga i alla år. Det var en skam, kände vi. Mm. Det var någonting man inte lämnar ut eller pratar om. Så att det blev två olika världar. Vi hade ju brottningsvärlden som var vår fristad och där vi mådde bra. Och sen så hade vi det som hände vid sidan då, som var otroligt jobbigt. Och så hade ni mamma. Mm. En mamma som försökte vara stark och hålla ihop en familj. Men varför har ni bestämt er för att avslöja det här nu? Vi kan säga att pappa har ännu inte läst boken, men han vet vad ni har skrivit om. Mm. Nej, men det var ju väldigt svårt att ta det beslutet. Vi vände och vred på det ganska länge, jag och Martin. Just därför att det finns två delar. Dels att det fanns ett behov av att få ur sig och få berätta, kunna hjälpa andra som sitter i olika liknande situationer. Det behöver inte vara just spelmissbruk, det kan ju vara andra typer av missbruk. Men sen hade vi den andra sidan att det är ju tufft att lämna ut vissa delar som liksom vi har hållit inom familjen under så många år. Ni sa här när vi pratade innan att inte ens med varandra pratade ni om det här. Nej, det var ju ofta någonting som kändes så jobbigt och så tungt att prata om. Mm. Så att vi kände att när vi träffades så ville vi ha energi från varandra och prata om andra saker. Mm. Det här var någonting som man grävde ner långt, långt djupt där nere och försökte förtränga. Mm. Du och jag var med i Let's Dance 2007. Du tog den där glasskon, du vann. Och de där, jag minns det så tydligt, du var ju fantastisk där. Och under det här, jag tror vi har bilder på när du dansar. Ja, där ser vi. Med Cecilia som sen blev din flickvän faktiskt. Ni förlovar er. Ja, vi höll ihop ett par år efteråt. Det var så vi har varit med i ett program och varit varje dag i 4 månader så. Men hur såg det ut hemma med pappa under den här perioden? Nej, det var ju då, alltså det här var ju en snöboll som var i rullning som eskalerade och bara blev värre och värre hela tiden. Så att vid sidan av det här så var det att förhandla med kriminella personer och nätverk ena dagen och nästa dag så satt man med konsthandlare på Östermalm och förhandlade med dem. Och försökte, för att det var skulder? För att det var skulder, det var ockerräntor. Vi behövde hjälpa pappa på alla sätt och vis. Och samtidigt så skulle man då vara glad och stråla utåt i tv och vara i Let's Dance och för hela svenska folket. Så att, men det var väl någonting som vi lärde oss med åren, att skärma av och verkligen gå in i bubblan och fokusera när man gjorde någonting annat då, och försöka förtränga på något sätt. Då. Ni har ju också skrivit, precis som du säger i den här boken, för att inte minst få upp ögonen för alla som drabbas kring en spelmissbrukande person. Mm. Och jag har ju pratat det här om det tidigare, där det är så starkt det här missbruket och glädjen i att vara i det, så att det är oerhört svårt att sluta. Den här personen sa att det var svårare än allt annat missbruk. Jag blev ju själv medberoende då, som vi skriver mycket om i boken också då, men när jag och pappa började gå på behandling, då, eller framförallt med pappa, och jag var med honom och psykologen, och då sa psykologen själv att spelmissbruk är ett av de absolut värsta missbruken, om man nu ska kunna jämföra missbruk, på grund av att ofta så är det så otroligt starkt, och så ofta så blir hela familjen och hela ens omgivning dras in i det här mörka hålet. Och pappa sa ju det själv, att det går inte att beskriva, men när inte jag får spela, när han väl, det tog många, många år innan han kunde erkänna att han hade spelmissbruk, men när han väl erkände det så sa han att det är svårt för folk att förklara att när man inte får spela, det känns som att det inte finns någon mening med livet. Hela mitt liv är uppbyggt i det här, mina vänner, allt jag pratar, mina tankar och allting. Och hade han bara en spelkupong, då var det precis som ångesten rann av han, då kunde han sova. Så att det är svårt att förstå. Mm, det var det som jag tänkt på många gånger också. När pappa började involveras i spel, han drev ju massa illegala spelklubbar här i Stockholm. Då var det ju en liten krets på kanske några 100 personer som satt och spelade för enorma summor. Men nu idag så
är det ju liksom online-sidor överallt och spelet är så nära och det finns så många spelmissbrukare där ute. Mm. Och därför kändes det extra viktigt att skriva den här boken just nu också för att lyfta det här ämnet som är mer aktuellt än någonsin. Ni pratade om skam också för att man vill inte berätta om det här. För utåt sett så var ni ju oerhört framgångsrika, båda två. Hur ser man till att hålla den här hemligheten? Det kostar ju på att göra det, tänker jag. Mm. Ja, är man rädd att det ska avslöjas och komma ut? Och... Jag tror att det var just det. Att när vi var på brottningsarenan, då var det liksom verkligen en fristad där vi aldrig, som Martin sa tidigare, vi pratade aldrig om det här. Nej. Framförallt inte när vi var... med någonting som hade med brottningen att göra. Och det var någon gång det kom någon journalist som hade kanske fått nys om någonting och sådär. Men då avfärdade man det liksom direkt. Mm. För hade man öppnat upp lite, då hade det säkert blivit ringa på vattnet. Så vi använde ju den taktiken hela tiden. Och det var nog viktigt för oss att kunna ha den här fristaden och kanalisera allting på brottningen. Mm. Och sen var det så, här vid sidan var det någonting som inte vi hade kontroll över. Det kunde smälla till när som helst. Ja. Man var alltid på helspänn när det ringde i telefonen, när det plingade på dörren eller vad det nu var. Men i brottningen, där fanns det ramar, regler, disciplin. Mm. Så vi fick ju verkligen den motsatsen och balansen i livet som vi verkligen behövde, som inte fanns där vid sidan. Mm. Har ni själva varit rädda för att ni har ärvt ett beroende? Mm. Vi brukar ju säga det, både jag och Jimmy, vi har beroendegenen i oss. Vi skriver om det också i boken då vår farbror, vår pappas bror, dog i heroinmissbruk när han var 29 år. Mm. Farfar med alkoholen då. Så att vi har den här genen i oss, men vi har lyckats kanalisera den på något positivt istället. Och det är något vi vill förmedla till alla människor där ute, att oavsett vilken bakgrund, historia, vilka föräldrar man har, man kan inte skylla på det alla gånger, eller att man är uppväxt i de här områdena eller vad nu är, utan vi har ett eget val. Vi kanske får kämpa lite hårdare som jag och Jim har fått gjort, men det går att lyckas i livet. Du är storebror. Hur många år skiljer er? 9. Och du kom snabbast ut i den här brottarvärlden och blev väldigt framgångsrik. Hur kunde du ta samma sport? Ja, det var ett dumt val. Dumt val. Nej, men jag höll på med fotboll också länge. Ja. Så att det var inte självklart för mig. Däremot så, det kan man också läsa om i boken när man får följa liksom de här två röda trådarna, brottningen och allt som hände vid sidan om. Att jag föddes in i brottningen, jag var på brottarmattan bara när jag var några dagar gammal. Så att det satte sig liksom i mina gener. Så på något sätt så blev det att jag började vandra på samma stig och hade väldigt svårt att vika av där. Mm. Sen var det också tufft många gånger att bli jämförd hela tiden med Martin och sådär. Så men det kanske triggade dig ännu mer? Jag lyckades ju. Jag hade ju några år där det var tungt att bära och det gick lite tungt. Men sen tror jag att jag kom ut på andra änden och då var jag jäkligt stark istället. Mm. För att det blir en extra ryggsäck att bära, det kan nog alla skriva under på som har någon förälder eller något syskon som har vandrat lite framför en och man blir jämförd hela tiden. Sen tror jag också det som du var inne på, det här med missbrukargenen. När man har något form av missbruk så är det ofta de här dopaminkickarna man jagar hela tiden. Och de här samma typer av kickar, endorfinkickar, dopaminkickar, det får man när man tränar extremt hårt. Mm. Och för att det ska frigöras maximalt så krävs det hudkontakt, hård fysisk träning och lite smärta. Och alla de här parametrarna får man ju när man brottas. Vi kan ju titta, vi har ju bilderna, jag tror du brottas. Du får berätta vad det är vi ser här på... Ja, vad är det här? Ja, det där är VM-finalen. Där gör jag en rullning på Karam Gaber. Du är den blå, får vi se. Ja, olympisk mästare, utser. Vad sa du? Hudkontakt och smärta? Ja, smärta och sen hård fysisk träning. Och då får man en riktig kick. Ja, då får man de här kickarna och... Det är det man söker ofta i de här när man har något form av missbruk. Men vi kunde få det här via brottningen också. Så det är kanske därför också Jim valde sen brottningen. För jag sa, välj fotbollen, det är mindre slit, det är mindre smärta, det är bättre. Och han var ju en jättetalang i fotbollen. Mm. Men det blev brottning. Och det är en väldigt stark berättelse också kring OS för din del. Mm. För nu har du en brorsa som har tagit allt som går att ta. Och sen så... är det inte så att du blir erbjuden pengar för att lägga dig? Ja, det är OS-et innan då. Men det fanns ju inte på världskartan för mig. Men det var väldigt mycket pengar. Ja, det var det. Det var 100 000 dollar. Men OS-et var det liksom som jag och Martin drevs mot där på slutet. För att han vann VM. Jag var i två VM-finaler men förlorade dem.
Sen var det bara OS-medaljen kvar, ja. Och då hände det här innan 2008 då, att jag ska kvala in där, och så händer det massa, man kan läsa om det i boken. Men sen får jag min sista chans 2012, ja. Och då ställs ju allt verkligen på sin spets. Och det, då har det här med pappa eskalerat något enormt. Så att, vad betyder det när du säger eskalerat? Hur var läget? Då kunde inte, vi kunde inte hålla sig utanför längre, utan det ringde folk på nätterna. Pappa hade ingenstans att bo till slut. Han var jagad och vi drogs in i det här. Mm. Och det var ju väldigt svårt för mig att kunna hantera att både fokusera på en OS-satsning såklart. Och Martin tog ju lite rollen där att försöka skydda mig och se till att jag ändå kunde fokusera på brottningen. Men det var inte lätt alla gånger, så att det var en jäkla resa. Och det ser man också. Vi har faktiskt ett klipp här, och för det gick väldigt bra. Ja, det gjorde ju det. Det gjorde ju det. Ja, vi ska titta. Förklara känslorna efter matchen där. Nej, det är bara att jag kan knappt prata nu heller. Men det är typ alla tuffa träningspass, alla familjen har hjälpt till och all smärta som jag har haft. Det är värt det nu. Det blir värt det slut. Ja, och du får tårar i ögonen. Ja, jag blir tårögd när jag ser. Och inte minst med den bakgrunden, allt vi hade varit med om. Och Jimmys höft var helt trasig och allt som hade hänt. Liksom. Och du var där. Och pappa var där. Plats, mamma kanske också var där. Och det var ju väldigt starkt i också som vi beskriver. Att jag och Jimmy hade ju olika förhållningssätt till pappa till slut. Jag blev mer medberoende. Vi måste rädda farsan och ha bara oss. Vi kan inte klippa banden. Medan Jim var mer att vi måste släppa taget, vi kommer att dras ner själva. Mm. Och det gjorde att vi rök ihop, jag och Jim. Och blev ovänner, vi pratade inte nästan på ett år. Och sen när han kommer på OS, sin livs största match i livet, så hör han mig och pappa på läktaren att vi är där. Och du visste inte att de var där? Det är det. Nu ska vi inte spoila för mycket, men det var ju extremt stark scen där. För att jag och Martin hade ju glidit ifrån varandra, som han beskrev, på grund av att vi hade olika förhållningssätt till pappa och jag ville inte ha någonting mer med han att göra där ett tag. Så att när de väl dyker upp där så... Ja, jag kan inte riktigt beskriva, men jag fick rysningar och det var liksom som att det gav mig någon extra, extra kick där och lyckas ta den här sista medaljen som vi saknade. Ni måste ha hänt saker mellan er när ni skrev den här boken. Ja, vi har ju varit alltid tajta och så hela livet. Men det hände någonting speciellt att liksom få bearbeta allt som har hänt tillsammans. Det som vi liksom har gömt längst och djupast ner i själen och få plocka fram det här igen och få bearbeta och göra det tillsammans. Mm. Det jag tycker att det stärkte våra band ännu mera. Mm. Ni har två olika förhållningssätt, men nu låter det som du har jobbat hårt på att inte vara medberoende. Ja, jag jobbar hårt på det och jag måste också lyfta vår pappa som också jag tycker är otroligt inspirerande. Som har varit så långt ner man kan komma och har resit upp och kommit tillbaka och jobbar idag. Han är ju konsthandlare och har varit spelfri nu tror nästan i 7 år. Mm. Vad vi vet i alla fall då. Mm. Vad är er relation till... Ja, men som Martin säger, jag tycker att det är ett spår i boken just det med att få följa pappas resa också. Och det är väldigt inspirerande att man kan ta sig upp. Och jag har ju återupptagit kontakten med pappa tack vare att han har gjort den här resan. Mm. Och gått på behandling. Ja, så vi har ju fått tillbaka kontakten. Mamma är ju en viktig person här, för hon kämpar ju hela tiden för att hålla ihop er. Mm. Ni är 3 barn. Mm, en stor syster också. Ja. Precis. Och tar ju mycket stryk av det här, naturligtvis mår dåligt av det. Mm. Det måste ändå ha varit betydelsefullt för... Ja, alltså utan mamma så hade ju det här rasat långt, långt tidigare. Hon var ju den som höll ihop familjen, liksom, om man följer med långt tillbaks när vi är små. För redan där var det ju en speciell uppväxt. Då. Och sen när det började eskalera, när vi kom in på 2000-talet, så... Hon var ju hela tiden tryggheten och den här länken som liksom höll ihop allting. Och hon är en otroligt stark kvinna. Som ni kunde prata med när det var så. Som vi kunde prata med. Hon,
Vi har ju också när jag separerar med mina stora barns, två stora barns mamma då, så bestämde jag mig för att jag skulle sluta med brottningen. Men mamma sa nej, du får aldrig släppa dina drömmar, Martin. Du måste fortsätta, du ska ta den där VM-medaljen som du har kämpat för. Så att det var helt otroligt. Hon tog hand om våra barn när vi tränade, när vi var på läger. Försökte hålla ihop familjen, höll allt hemligt. Så att, det har varit en väldigt, väldigt tuff tid och många frågar hur hon orkat. Mm. Jag brukar säga det är tre kvinnor som har räddat mig. Och det är mamma först och främst. Och sen min syrra också som har hjälpt mig jättemycket. Och sen nu min nuvarande partner som många år, Lind. Vad gör ni då? För det är ju också tufft att sluta när man är så oerhört engagerad. Det här var ju er livlina. Mm. Vad gör ni idag? Men jag tror det här, man har en viss, eftersom vi har det här i oss, man har en viss låga, man springer. Ibland skulle jag vilja, kan jag själv känna, man borde ha stannat upp lite mer och njutit av sina framgångar i idrotten. Men man fortsatte springa på gott och ont. Och idag är vi båda företagare. Jimmy är ju väldigt framgångsrik och driver flera butiker, hälsokostbutiker. Och jag har drivit träningsanläggningar, har drivit flera andra bolag också, föreläser mycket och så. Så att vi krigar vidare. Hur får ni kickar idag då? Ja, men det är det som Martin säger. Jag tror att ibland så förstår man inte själv hur man orkar med så många projekt. Men då kommer vi till den här missbrukargenen igen. Att det kanske också är en förutsättning för att man ska må bra. Att man har många bollar i luften. Det kanske är något positivt helt enkelt. Precis, det är det jag tror. För det märker man ju på våra livsstilar. Att jag jobbar både i Hammarby som fystränare och sen driver butiker. Och det går i ett högt tempo. Ta hand om barnen och sådär. Så att hade jag inte gjort det så tror jag att jag hade mått mycket sämre. Mm. Och det är lätt att säga så här, men stanna upp, ta ett steg tillbaks. Men gör man det för mycket, då går man kanske emot sitt DNA lite. Mm. Så att, Men nu har ni väl stannat upp lite och fått känna på vad ni faktiskt har varit med om och alla titlar ni har tagit när absolut. Ni har skrivit, tänker jag. Och Theodor Lundgren som har skrivit boken tillsammans med oss, han har ju verkligen gått in långt ner i vårt hjärta och själ. Och det var en förutsättning att det skulle kännas rätt att berätta för honom. Så att, som du säger, vi har ju bearbetat och fått stanna upp lite grann. Då, men samtidigt så är det ju, alltså hjärnan går ju på högvarv när man ska skriva en sån här bok också. Vad man har varit med om och vad har man hänt och vad ska man ta med och vad ska man inte ta med. Det är en bearbetning ofta. Absolut. Att gå tillbaka och titta på hur det så egentligen såg ut. Vad ni var med. Ja, det har varit som en terapi. Vi har fått prata mycket och det har kommit mycket gamla känslor som har sköljt över en. Så det har varit en nyttig process, men det har varit tufft också. Ja, jag förstår det. Det är en oerhört spännande bok och viktig för att det går att hitta andra vägar. Vad var det du sa, Martin? Man har alltid ett val. Så är det. Man kan inte skylla alltid på. Även om man inte ser det kanske alltid. Nej, precis. Och det går att lyckas i livet oavsett om man har föräldrar som har haft jobbet eller historia. Så att, sen säger jag, det är inte lätt. Man behöver kämpa hårt såklart. Mm. Kanske lite hårdare än andra. Men det går. Och det vill vi också förmedla med vår historia. Och idrotten är ju räddningen för många. Ja. Verkligen. Mm. Jätteviktigt verktyg i idrotten. Hörrni, tack båda två. Lycka till. Mm, hoppas många blir inspirerade av det här nu och läser. Tack så mycket. Tack.